Jag ska krypa in till henne. Och vi ska gifta oss. Hon får ett hus med trädgård. Och två barn. Precis som mor och far. Sven, vart ska du? Vad ska du göra? Jo, Sven, vissa saker får man göra och måste man göra. Vare sig det är rätt eller fel. Något någon borde ha gjort för länge sedan. Vi är strandsatta, vi måste hålla ihop. Ska jag sälja han till en cirkus eller? Min bror Sven. Fabrikören kan tjäna på honom. Du kan göra precis vad som helst. Vi måste ha pengar. Spelar ingen roll vem som tjänar dem. Bara vi tjänar dem. Alltså Moses ska inte tro att jag bryr mig om en sån här skitsumma. Det är principen.